Okej, jag tänkte visa lite olika skvätttekniker som man kan använda sig av för att skapa lite textur i en målning. Nu har jag laddat upp den här penseln med lite färg och det första är att göra så här. Sen kan man även jobba med fingret på den och liksom smätta ner så här. Det blir mindre droppar som sprider sig mer. Sen kan man använda sig av en solfjäderpensel. Likadant här. Sen kan man då även använda sig av en sån för att det blir en väldigt fin småpunktigt mönster där. Sen kan man använda sig av en tandborste. Och då laddar jag upp den med lite färg. Enkelt så. Det är ganska häftigt. Det blir väldigt, väldigt finkornigt. Nästan som en gradient runt där. Sen har jag den här större borsten. Så va. Om vi börjar med att stänka ut några så här. En annan variant förresten är att slå mot en pensel så. Det är ganska punktiga bubblor. Sen kan man gå in och blåsa på de här. Det blir ganska effektfullt när de sticker iväg åt olika håll lite organiskt. Och man kan ju även liksom skjuta dem med lite fart så. Ja, det var lite olika sätt att stänka färg.